Jag avslutar 2018 som ni började 2018 med att slå Skellefteå och eh, ni gör en bra hemmamatch här då. Ja, det håller jag med om. Jag är jätte, jättenöjd och stolt över hur vi, hur vi genomför den här matchen. Uh, inte bara liksom att vi vinner utan på det sättet vi vinner också är viktigt. Att vi, det var en tuff match. Mycket fysiskt spel, uh, mycket kamp. och. Uh, jag tycker att vi, vi såg starka ut och stod upp på det sättet vi vill. Vi vill spela i både med och tycker jag, i kampsituationer och... Uh, nej men i 50 minuter är vi jättebra tycker jag. Vad är det som händer sen de sista 10 minuterna vi var inne på här på presskonferensen? Ni blir små, kan du utveckla det lite? Nej, jag har ingen lust att prata om dem. vi pratar om det roliga. Då, då pratar vi om de roliga. Första 20 skapar ni ju riktigt, riktigt mycket målchanser. Då kan det kanske vara en viss frustration att det bara står 1-0. Ja, vi var med om det förut och idag var det liksom rätt så klara budskap. att Vi ville gå för tvåan. Vi präntade in det. Gå för tvåan, gå för tvåan. och Till slut så får vi det tvåan och av bara farten kommer trean också. Så att det tyckte jag var starkt av killarna. Vi tappade 1-0-ledning sist. Idag trycker vi på. Vi gör tvåan och trean och, och, och säkrar här matchen. Man kunde, jag tyckte man kunde se lite tendenser hos Skellefteå-spelarna att de försökte nog få er lite ur balans under matchen, men det gick ni inte riktigt på. Nej, de har försökt det tidigare mot oss när vi har lett mot dem och vi pratade om det innan matchen också. Just, just liksom det, det mentala spelet under matchen, hur momentumet svänger och man får, får övertag genom att provocera och få motståndaren i balans. Och, eh, därav tycker jag vi hanterar det väldigt professionellt. De senaste matcherna har jag sett tendenser på att det är förstakedja med Bryggman och Händemark och det här gänget, att det har börjat hända lite mer framåt hos dem. Uh, ja, uh, nu har de olyckliga på slutet. Uh, uh, men men uh, jag, jag tror vi har lite jämnare istid också. De har några minuter mindre idag och orkar mer. Och uh, några minuter upp på några andra spelare. så att, uh, det var, Jag tyckte att det var jämnt och bra överlag idag. Vi har alla spelare med oss. Alla, alla levererar på, på en bra nivå idag. Bryggman får hänga två kassar. Han har faktiskt inte gjort mål sen i november så att det var viktigt för honom. Mm, han kommer fortsätta göra mål om han är på sitt kontor, och det vill säga framför målet.